allesammans och välkomna tillbaka till en ny adventskalenderöppning på min kanal. Idag så ska vi öppna årsfavoriten från 2023. Toppfavorit, alltså topp tre favorit i flera år och lätt en av marknadens absolut bästa adventskalendrar. Jag har så skyhöga förväntningar på Space NK's adventskalender. Space NK är, för er som inte vet det, typ Kix i Storbritannien, kan man väl säga det. Eller Åhléns i Storbritannien, nej det är bara smink, så ja, men ni fattar. Och otroligt populärt. Space NK har numera en spacenk.se, men det är från det brittiska lagret och så. Och jag vill bara säga det att jag har så sjuka förväntningar på den här. Den är skitfin i år. Personlig favorit hittills på alla. Jag har fått den här ifrån Space NK och jag kan också meddela att jag har fått en kalender till en utav er. Så ni kan vinna den här kalendern nedanför i beskrivningen. Där står alltså alla regler och det är väldigt väldigt simpla regler. Det är samma regler för alla adventskalendrar och jag hoppas att ni är så jäkla taggade på att vinna den här. Jag har ingen aning om vad som är i. Jag har liksom försökt att hålla mig så långt borta ifrån spoilers det bara går, för att jag älskar att Space NK alltid, alltid liksom håller mina förväntningar. Så, jag är så himla taggad. Jag tänker att vi direkt hoppar in i den här. Om du inte vet vem jag är, hallå, jag heter Margareta och så här års öppnar jag massor av adventskalendrar. I år öppnar vi bara det bästa, mest populära, mest liksom spännande som finns på marknaden. Så om du vill se en adventskalender, glöm inte bort att lämna en kommentar. Lämna en kommentar på varje adventskalendervideo om du vill. Allt engagemang är för övrigt väldigt uppskattat. Och jag vill ju såklart öppna alla kalendrar som ni verkligen ser fram emot otroligt mycket. Men nu slutar vi tjata och öppna adventskalender och kolla vad den är fin! Alltså jag orkar faktiskt inte, vad sjukt fin den här adventskalendern är. Och jag är så himla taggad på att en av er ska få en sån här kalender, för att den är så bra. Det kan vara så att jag också har beställt en till som vi kanske tävlar ut på Instagram lite senare på säsongen. Men nu hoppar vi in och ta i trä hörni. Hoppas att den här är lika fin som det brukar vara, för nu har vi hypat upp den ordentligt. Jag vill också säga det, alla kalendrar som jag pratar om finns en reklamlänk nedanför i underbeskrivningen. Och jag uppskattar så mycket om ni använder reklamlänken när ni handlar kalendrar. Det gör att alla kalendrar som jag köper och all tid och energi som jag investerar i den här kalendern gör att liksom allting rullar på som vanligt. Nu kör vi, sluta glappa käftgräs. Let's go, det här är den finaste kalendern jag sett på väldigt väldigt länge. I lucka nummer ett så har vi, ohoho, vi börjar ju inte lite starkt. Vi börjar med Brazilian Crush 62an. Alltså the OG karamelldoft ifrån Sol de Janeiro i fullstorlek. De har ju en typ maxistorlek också, men det här är 90 millan som klassas som en fullstorlek. Och det är inte många adventskalendrar där vi får en fullstorlek Sol de Janeiro produkter. Ni vet ju redan hur extremt mycket jag älskar Sol de Janeiro. Jag har den här både i jumbo, den här storleken, och i mini. Jag älskar Sol de Janeiros dofter. Jag har faktiskt på mig deras nya 76a idag. Otroligt roligt att öppna i lucka nummer ett. Okej, lucka nummer två. Den öppnar sig lite i rumpan, så att säga. Jag vet inte vad som händer. Okej, låt oss se. Oj, oj, stanna, stanna. I lucka nummer två så är det någonting som jag inte alls känner igen. Och det är lite vanligare när det kommer till brittiska eller utrikiska kalendrar, för det kan vara lite märken som kanske inte är så kända här hemma. Men det här är från ett märke som heter Cleanse, tror jag. Nej, Skin Rocks kanske. Skin Rocks heter märket. Det verkar vara ett irländskt företag. Det är i alla fall The Cream Cleanser. En krämrengöring till ansiktet helt enkelt. Sjukt fin förpackning. Åh, det här tycker jag var roligt. Use this much står det på locket. Jag vet inte om ni får någon fokus på den, men det är alltså hur stor mängd man ska använda. Älskar en krämrengöring och alltid kul med ett nytt märke. Den kommer jag definitivt att behålla. Så roligt! Som ni vet behåller inte jag så jättemycket från adventskalendrarna. Det blir liksom inte så hållbart när man öppnar så en miljon. Men en del saker är bara så här. This looks nice. Fullstorlek också, här är trean. Och det gör ju mig glad såklart. Det här börjar så jävla bra. Vi har fått ytterligare en fullstorlek och vi har fått en fullstorlek K18. Det här är 50 millan utav världens bästa molekylmask. Vi pratar ofta om, speciellt på senaste, vet jag, tycker att jag har fått så himla himla långt hår trots att jag klipper väldigt mycket och ofta. Och K18 är liksom, du vet, jag använder värmeverktyg på mitt hår varje dag. Jag behandlar det, jag färgar det. Jag har ju tidigare varit typ så här blondish, så att mitt hår liksom går igenom en hel del och det finns ingenting som K18. Det här är en molekylhårmask
mask som på 4 minuter reparerar skador i ditt hår. That's fucking unbelievable. If I say so myself. 50 mil, den är inte billig heller, kan jag ju säga. Lucka nummer 4. 2 saker från Rare Beauty. Jag bajsar fan ner mig. Nej, oj, säg inte så. Herregud. Nej, okej, båda sakerna är inte från Rare Beauty, men en av sakerna är från Rare Beauty. Oh my goodness. Första produkten, så har vi deras Soft Pinch Tinted Lip Oil i färgen Hope. Och det här är alltså Rare Beauty, som är Selena Gomez märke. Fullstorlek läppolja, som är en läppolja som är pigmenterad och färgglad. Så här ser färgen ut ungefär. Jättefin färg ihop. Och när liksom glansen har försvunnit eller sjunkit in, eller vad man ska säga, då lämnar den kvar en stain, så att man har fortfarande färg på läpparna. Jättefina, väldigt unika på marknaden tycker jag. Och den är ju fullstorlek såklart. Och den andra fullstorleken som vi har i den här kalendern, i den här luckan, är Lip Butter Balm från Summer Fridays. Jag har sagt det innan, jag säger det igen. Jag gillar de här som en kosmetisk produkt. Alltså typ så, om jag känner att mina läppar är lite torra, jag tar på en läpp penna och sen då det här läppbuttert som är färgglatt, då är mina läppar superfina, återfuktade, härliga. Men som ett läppbalsam så är inte det här min favorit. Alltså jag blir liksom, det är en kosmetisk produkt på samma sätt som att man kan känna sig mer återfuktad och så av typ en läppolja eller ett läppglans. Så är det här också, men om jag bara använder det här som ett läppbalsam, då blir jag lite väl skänky skänky. Nej gud, det är inte vad jag blir. Det är, jag blir lite torr och plupsig liksom. Men jättekul produkt som jag vet att jättemånga älskar. Den har inte varit en favorit hos mig. Jättekul med 2 stycken fullstorlekar läppprodukt i samma lucka också. Vad fanken var det? Var det 4 eller? Här uppe är 5, så let's make it work. Det får inte bli som Sephora all over igen. Okej, okay. Medicate. Okej, okay. Jag vill bara säga det, att om du inte vill veta allting som är i din adventskalender och du vill ha en bra adventskalender och ha lite ganska mycket extra pengar i fickan, alltså I'm sorry, men du kan sluta titta på den här videon nu, gå in i reklamlänken och beställ ditt exemplar och skit och titta på den här, så blir du ordentligt överraskad i december. Här har vi en fullstorlek ifrån ett jättefantastiskt hudvårdsmärke som heter Medicate. Det här är deras Hydra 8 B5 Intense. Det här är ett reparerande och återfuktande serum. Piss dyr, alltså på en nivå. Älskar för övrigt den lilla flaskan. Och den lilla flaskan är inte bara estetisk, utan den är för att hålla produkten fräsch och stabil. Och den här är bara så populär. Om du vill stärka och återfukta huden, you gonna love this motherfucker. Den är riktigt trevlig. Vi har bara fullstorlekar hittills. Ja, du kan inte. Space NK kom inte för att leka. Och jag är så glad, för jag har redan typ hypat upp Space NK och varit typ så här. Det kommer att vara en bra kalender, och nu känner jag liksom redan, jag känner mig redan trygg i det liksom. Lucka nummer 6. 2 produkter igen. Jag älskar när det är 2 produkter i samma lucka. Jag vet inte, det känns liksom som att, det känns liksom som att jag får dubbelt värde. Okej, okay, först, åh oh, jävlar. Först och främst har vi fått en mini från Rodial, deras glass highlighter. Och de här är svindryga. Det här är en flytande highlighter i en champagnefärg som är jättetrevlig. Och de här håller mycket. Jag måste vara lite försiktig med mitt läppstift idag, för det är glansigt liksom. Det är Fenty Beautys nya läppstift som är så himla fina. Men när man har en så vibrant färg som jag har, så hamnar det lite överallt tyvärr. Okej, okay. Jättefina. Jättefin flytande highlighter, inte i full storlek men jävligt nice. Sen har vi fått fucking Chantecaille, man säger inte så men jag kan inte mer. Chantecaille, jag kan inte franska. Det här är deras Hydrating Gel Cream Blush. Fattar ni hur dyr Chantecaille är? Vi snackar bronzer för så 4000 spänn, nej jag vet inte om det är så dyrt, men det är fruktansvärt dyrt. Och vi har fått en full storlek, vi har fått den i färgen Vibrant. Oh, it's a full size, it's so luxurious. Och det är en superfin, typ lite roséig färg. Den här vill jag bara säga det, it's staying with mama. För att jag behöver lite så lyxig blush. Om ni undrar varför jag tittar hit om nu, jag blev så rädd. Men Harley sitter på soffan bakom mig. Jag sitter ju i källaren nu och det är en soffa här. Han står här, jag hörde hur han bara. Okej, okay, Chantecaille och en highlighter. Dra åt pipsvänga. 7:an är under, så det är väl dags för ända. Nu ska jag se, nej. Snälla, Space NK har fan inte kommit hit för att leka i år. Jag orkar inte, kommer det här bli årets bästa adventskalender igen? Om det fortsätter i den här steget, då är vi fan inte långt bort. Jag förstår att den här kostar sjukt mycket pengar.
exakt pris och värde får stå här nedanför. Men alltså, det står i beskrivningen på länken, ni kan klicka på den. Men hittills så är det typ så här. Vilka jävla grejer. Vi har Supergoop Glow Screen. Det här är också en utav typ så 2023-2024 mest virala solskydd. Det här är ett solskydd som har den sjukaste lysten. Det är typ lite som en hybrid mellan en highlighter och ett solskydd. Och är otrolig under makeup. Det är SPF 30. Man kan använda en bra mängd och få ett fint resultat. Och den är bara, det här är riktigt trevlig. Men den är alltså glittrig nästan. Alltså den är highlighter, skimrig liksom. Så du behöver definitivt ta lite smink över den här. För det är inte en produkt som jag själv i alla fall hade använt och så typ. Gått ut utan resten av sminket liksom. Otrolig under smink. Och en full storlek. Nu har jag ingen fucking aning om vad jag var på. Och om ni stör på att jag svär mycket. I'm sorry, but I'm a grown up. You gonna do you and I'm gonna do me. Där är 8. Åh, jag gillar när de är stora luckorna. Här är också lite så här. Om jag bara, det är 2 saker igen. 2 full storlekar, jag orkar inte. Vad händer? Vad händer? Okej, vi har fått, nej okej, den här är faktiskt en halvstorlek, men en jävligt bra storlek, 25 mil. Det här är Lenars nya Bouncy och Firm Sleeping Mask. Sjukt poppis. Otroligt trevlig på huden. Lenars är ju ett otroligt populärt märke. Ni känner säkert igen, ni vet, läppmaskerna ifrån Lenars. Så roligt. Och sen har vi fått The Ordinary's Multipeptide och Hyaluronic Acid Serum. Det här är också en sån, ni vet, stärkande, återfuktande. Upp, och en liten lapp ur. Superserum som funkar bra. The Ordinary är ju väldigt, väldigt billigt. Men många produkter är ju riktigt, riktigt bra. Och jag älskar peptider. Peptider är verkligen chef's kiss för min hud i alla fall. Jag vet inte om jag har testat exakt den här ifrån The Ordinary. De har så sjukt mycket grejer. Men jävligt roligt. En jävla lucka. Nu har jag tappat bort mig igen. Var det där 9 eller? 10? 16, 25. Just det, det är 25 luckor den här också. För det är en brittisk kalender ju. 9 är här. Då måste det vara den jag är på. Okej, då tar vi den. Lucka nummer 9. Ah. Dra mig baklänges. CEO Glow. Från Sunday Riley. En olja med vitamin C. Och jävla alltså, ni som har hängt med här länge vet hur mycket jag älskar Sunday Riley. Och ni som har varit med här ännu längre vet hur mycket jag hatar vitamin C. Det finns väldigt få produkter på marknaden där jag gillar vitamin C-produkterna. Sunday Riley är ett sånt märke som verkligen har lyckats skapa en effektiv men fin och bra vitamin C som även funkar för en känsligare hud. Medicate har också jättebra vitamin C-produkter. C-tetran är ju otroliga, jag älskar Acacias vitamin C. Och jag... Det är något märke till som jag tycker om. Jo, SkinCeuticals vitamin C är också bra. Men det tycker inte jag är värt prislappen. Medicate, Acacia, Sunday Riley är de tre märkena som jag tycker har på riktigt i alla prisklasser har lyckats med vitamin C ordentligt bra. Så man får sjukt fin om man jobbar med hyperpigmentering, ojämn hudton, att man känner sig lite dåsig och du vet, så här, trött i huden. Då är ju vitamin C din grej, men så många får negativa reaktioner av vitamin C, mig själv inkluderat. Men Sunday Riley, they really are that bitch alltså. Det här var 11:an sen, men vi tar 10:an i ordning tycker jag. Vi har 3 saker i 10:an. Jag orkar inte. Okej, vi har 2 riktiga lyxmärken här. Alltså jag pallar inte mer. Vad är det här? Först och främst så har vi lilla Tatcha. Och Tatcha är ju ett japanskt märke som är otroligt populärt. Kommer ni ihåg den här primer som är i en liten rund lila burk? Det här är Tatcha. Och det här är deras serumstick. Aldrig testat. Det här blir också definitivt en stay. Det här tror jag är en fullstorlek. Den känns liksom inte som en... Kolla, det är ett... serumstick helt enkelt. Jävligt trevligt. Undrar vad den ska göra. En återfuktande och uppstärkande touch up och treatment balm. Jävligt spännande, den blir en keep. Utöver det så är det 2 stycken minis här i. Åh nej, oh no. Okej, det är 1 stycken minis i. Jag orkar inte hämta den andra. Men det är i alla fall, fuck, jag borde hämta den andra. Vet ni varför då? Jo, för att det är min favoritprodukt från Sisley. Och jag vill visa det. Sisley är ett sånt där rövigt dyrt märke från Paris, eller från Frankrike, som är så, vi är så mycket bättre än alla andra. Och det kanske de är, men det skiter jag i, vill jag bara säga. Åh, herregud, smidigt som ett kylskåp. Okej,
Okej. Från Sisley i alla fall har vi fått två stycken såna här minis här. Vi har fått deras Black Rose Cream Mask som är så här utjämnande bla bla bla. Den är okej. Inte värt prislappen. Den här däremot är deras Velvet Sleeping Mask. Kostar fucking röven. Alltså du får på riktigt antingen lägga ut bilder på sedd röv eller hugga av en fot och sälja den till högst budande liksom för att ha råd med den här, men den är sjukt trevlig. Kul att få en kalender liksom, för att jag inte för att vara sån alltså. Du kan ge mig alla pengar i världen, men jag tänker inte spendera dem på en saffron mask från Paris. I'm not doing it. Okej, från Frankrike, jag vet inte om det är Paris. Nu kör vi. 11. Lilla Kate alltså. Det är jag lite trött på. Det här är första luckan som jag bara känner, fuck me alltså. Kate Somerville är otroligt populärt. De är kända för sina exfolieringar och det är så många som älskar dem. Men jag är så jävla trött att få de här jävla i kalendrarna. Du vet, det är som när man får så en, nu kommer jag inte på något riktigt riktigt vast som vi brukar få i kalendrarna, men det är liksom så här, det blir lite tjatigt till slut liksom. Och det här är i alla fall deras Exfolicate, som är då en väldigt intensiv exfolieringstreatment. Och jag har testat den här. Ni känner ju igen den när ni ser tuben om ni har tittat på fler kalendervideor. Den här är bra, men jag bara, jag vet, fuck, jag vill inte exfoliera mer liksom. Man bara lämnar mitt ansikte i fred. Jag vill bara gosa liksom. Så är det, helt enkelt. 12:an borde vi vara på. Gud, vi är bara på 12:an. Okej, let's go. Let's go. Vi fortsätter med de där fullstorlekarna, säger Space NK, varför skulle vi inte? De bara, why would we make small ones? Det här är Naturium, som är också ett sånt här vad ska man säga, populärt influencermärke. Det är en jättepopulär tiktokare och alltså hon har väl gjort jättemycket innan TikTok, men det, som har gjort sitt eget märke, men hon är verkligen så duktig på hudvård, det har varit lite så. Men det här är i alla fall deras vitamin C komplex serum. Och jag har aldrig hört en negativ recension om det här, men jag kan inte säga för jag har inte testat själv. Flaskan är ordentligt i alla fall så att vitamin C håller sig förhoppningsvis stabil. Men det är ju också en vitamin C produkt Kan inte svara på om den är bra, men om jag ska vara helt ärlig så är jag ju då fett skeptisk mot vitamin C produkter Om ni någonsin ser mig rekommendera en vitamin C produkt alltså nu pratar vi en ren vitamin C produkt Det kan ju finnas typ så här krämer med lite vitamin C i, och det är vad det är, men du vet, rena vitamin C produkter som verkligen är högkoncentrerade, det gillar jag jävligt sällan. Och om jag rekommenderar någon, ja, då vet ni att jag tycker om den jäveln, alltså det vet ni alltid, men så. Så jag kan inte svara på det, men jag är lite sugen på att testa ändå. Jag älskar ju vitamin C när den funkar, men oftast får jag bara såna här små, inte direkt finna, du vet, så här texturpluppar överallt. Man bara, hello vitamin C, you're here again my friend. 13, liten bebis. She's just a baby. They're just a baby, is a lipstick. Oh! Okej, dra av pipsen, jag visste inte att Space NK säljer det här märket. Jag har helt missat det, jag älskar den Space NK. Vi har fått, Maggisen har fått sitt livs första Lisa Eldridge läppstift. Det här är ju Storbritanniens lyxigaste kvinna, alltså. Denna människa, om ni inte vet vem Lisa Eldridge är, holy smokes, titta bara på henne, hon är elegant. Hon är bara så, wow, vad du är brittisk på bästa möjliga sätt. Och jag har aldrig testat hennes läppstift, och vi har fått en så fin färg, vi har fått den i färgen Painterly. Och alla, alltså alla som liksom har följt, ni vet, hela den här brittiska influensresan och sånt och verkligen varit medveten, bloggar var en grej, har bett mig att testa Lisa Eldridge läppstift genom åren, och jag har inte gjort det, men nu jävla ska jag göra det. I will really do it. I love it so much. Gud vad roligt, jag visste verkligen inte att det såldes på Space NK. Och det ska bli väldigt väldigt spännande. Jag ska dyka in i det en annan dag. Okej, lucka nummer 14. Ja, det är ju tre grejer här. Det är hårlådan. Okej. Först ut så har vi en fullstorlek. Alltså det är så mycket fullstorlekar. Och jag förväntar mig ju inget annat när det är en så dyr kalender. Men jag blir ändå, du vet, det kittlar i tårna. Det här är Bonding Oil från Olaplex. Och jag är ingen person som använder överdrivet mycket oljor. Men jag använder oljor typ för att dra ut lockarna och liksom få ner lite friss och typ så. Och Olaplex Bonding Oil är skitbra. Jag har inte haft den på ett tag, men det här blir också definitivt en spara. Sedan har vi från Happy Endings, det är ett märke by Sam McKnight, känner inte heller igen, men det är ett nourishing balm, spännande. Och sist men inte minst från ett av mina absoluta favorit hårvårdsmärken, när vi både pratar
shampoo, balsam, masker och styling. Alltså ni vet, hela ledet, så är det ju Amika. Och vi har fått deras overnight hydration treatment i Dream Routine. Och jag kan berätta att jag har den här i full storlek i mitt badrum nu. Jag använde den senast igår när jag tvättade håret. Jag älskar Amika, jag tycker att de är ett helt fantastiskt märke. Fina förpackningar, rimlig price point. Vad som är rimligt är upp till dig, men för mig är det en rimlig price point som jag är villig att betala. Otroliga produkter, otroliga stylingprodukter. Jag älskar Amika och den här serien, hela den här overnight-serien är så jävla trevlig. Jättekul med tre hårvårdsprodukter i en. Det blir som ett litet så surprise. Take care of your hair. Let's see what are we looking for. 16? Nej. 15. Jag vill inte svära varje minut. Nej men nu orkar jag inte mer. Vad händer? Okej, vi har i alla fall Paula's Choice BHA. En av marknadens absolut bästa exfolieringar. Jag älskar Paula's Choice. De har helt otroliga produkter också. Och jag pratar om det här jämt, att jag tycker att det här är en av, eller den världens bästa BHA. Jag älskar verkligen andra BHA-syror också, använder mycket annat. Men jag kommer alltid tillbaka till lilla babyn ifrån Paula's Choice. Och de var ju verkligen först på mainstream BHA. Alltså förstår du, over the counter, alltså direkt till kund. Och du inte gick till typ så en salong eller så som sålde BHA och har liksom gjort det till allt. Om du tycker att den här är för stark för ditt ansikte, använd den på armar, på ben. Funkar sjukt bra, få typ så här mot odör under armarna eller ingrown hairs eller vad du nu än vill. Helt fantastisk produkt, ganska stark, så kör inte på så 2 gånger om dagen i 6 veckor. Man bara, nej gumman, 3 gånger i veckan räcker, börjar du där. Och det är fan att ta i lite, börja 2 dagar i veckan. Fast jag har ångrat mig. 16 har vi på här nere. Okej. Okay. We have something else. Ah! Säger jag bara, okej, jag orkar inte mer nu. Nu räcker det. Space NK. Den här kalendern kommer sälja som fuck. Imorgon när den här videon går upp, när jag spelar in den här, så är det imorgon. Då kommer kalendern vara slutsåld och jag har bitit mig själv i rumpan. Men det är så sent när jag spelar in den här, så det är inte lönt idag alltså. Det här är Milk Makeup full storlek Hydra Grip. Det här är enligt mig världens bästa primer för att få sminket att hålla bättre. Om anledningen att du har en primer är att få ditt smink att hålla bättre, inte typ så diffusa pore eller få glow eller vad nu du vill, utan du vill att ditt smink ska hålla bättre, då är det här den enda primer. Och vi har fått en full storlek. Jag orkar inte. Jag orkar inte. Så jävla roligt, älskar. Okej, den här kalendern är helt ljuvlig hörni. Lucka nummer 17 eller? Ja, jag tar 17. Vi har fått en liten lyx hourglass. Ska vi se här, in med dig du. Hourglass. Och vi har för en gångs skull inte fått löspudret. Good for you, Space NK. Det här är också en fullstorlek i Luminous Flush. Flush. Och det här är då deras rouge. Jag har faktiskt den här, just den här färgen. Jag har inte så många, så det var ju tråkigt att råka vara en som jag har. Men det här är ju liksom the OG. När vi pratar om lystergivande blush, det var liksom Hourglass som fucking myntade det här. Nej men det var det väl inte, men de är liksom först på mainstream vagnen och de här är svinfina. Uppbyggnadsbara, jättevackra färgen, super mycket lyster. Jättekul, jag älskar löspudret som vi brukar få, men jag är glad att vi har fått något annat från märket. 18. Den är så stor. That's what she said. Kroppsvård, frågetecken. Först och främst har vi fått en 2-in-1. Det här är ju en kultklassiker, har vi återigen öppnat adventskalendrar och fått några 100 Evolumes cleansing balm. Ja, det har vi. Det här är också ett superpopulärt cleansing balm, brittiskt märke som löser upp allt smink. Svintrevligt. Jag kan varna om att den doftar ganska mycket så här blomma parfym. Så om du är väldigt väldigt känslig så hade jag skippat detta. Men det är så trevligt, väldigt väldigt oljigt och väldigt flötigt cleansing balm som du absolut måste rengöra med någonting annat efteråt. Men otrolig för att ta bort smink. Och om du använder, du vet, så här väldigt tungt smink eller gör typ så drag eller teater eller du vet så, då är det här otrolig. Man behöver en ärta och den är så effektiv. Och i den här så har vi en sak till. Oj, ifrån Space NK's egna märke har vi fått en body wash. Jag ska bara trycka in den här på sin lilla
plats, så ska vi se och dofta. Det här är då från Space NK's egna märke. Jag tror aldrig vi har fått någonting från Space NK's egna. Det är black pepper, juniper och tonkaböna. Mm. Jag gillar inte den där junipern alltså. Jag kommer inte ihåg vad det heter. Jag kommer inte på vad det heter på svenska. Men junipern är inte. Den luktar så här väldigt fräscht, väldigt så. Väldigt så skog. Och det gillar ju många, inte jag. Men det är lugnt, jag kan ju för fan inte gilla allt i den här jävla kalendern. Jag har väl fanboyat färdigt liksom. 19 är vi på. Jag menar så tre saker här i. Alltså jag orkar inte. Var det så här mycket extra saker i till exempel Cult Beauty, som vi ofta jämför Space NK med. Det är Charlotte Tilly den här. Charlotte Tilly. Och massa mer. Okej, låt oss börja med Charlotte Tilly då. Vi har fått en fullstorlek eyeshadow pencil ifrån Charlotte Tilbury. Deras Color Chameleon i färgen till ingens stora chock i livet, nämligen Pillow Talk. Nu ska vi se här. De här små Color Chameleons är som deras krämskuggspennor. Jättefina och bara, du vet, så över hela locket och bara perfektion varje gång. Fullstorlek från Charlotte Tilbury. Vi har också fått en fullstorlek Limitless Lash Mascara ifrån inget mindre än Ilia. Jag har testat en hel del från Ilia. Det är väldigt sånt här, ni vet, no makeup, makeup kind of vibe på märket. Så om ni gillar det så tycker jag att ni ska kika in Ilia. Jättekul med fullstorlek mascara. Och sist men absolut inte minst så har vi fått ytterligare en fullstorlek, nämligen från Kosas, deras Airbrow Clear Lifting Treatment Gel with Lamination Effect. Så det är en sån här, du vet, lite som jag gillar från Anastasia Beverly Hills, deras Brow Freeze Gel. Ooh, it's so snygg! Den är jättefin, den här är också att spara kan jag säga. Men det är liksom en bryngelé som man kan trycka upp brynen ordentligt. Jag gillar verkligen Kosas, så det ska ju bli jävligt roligt. Det är en av sakerna jag gillar mycket med Space NK. Jag beställer alltid mina Kosas grejer där, för det finns ingen annanstans att beställa till Sverige vad jag vet. Och ja, de har så mycket roliga märken. Okej, vi har 20 där, vi har 21, vi har 22, 23, 24 och 25. Låt oss se, jag vet inte vad mer vi kan begära i den här jävla kalendern. Här har vi en burk. Nej, lägg av. Alltså jag vet inte ens vad jag ska säga. Vi har fått en fullstorlek fucking Lala Retro Whipped Cream ifrån Drunk Elephant. Den här jäveln kostar så 600, jag vet inte om det räcker, på Sephora. Och det är brutalt. Fullstorlek Drunk Elephant, den här är jättetrevlig. Det är en sån ceramidkräm, så den är rik utan att vara fet. Jättetrevlig nu till hösten. Oh my goodness, jag känner mig lite avtrubbad nu. Det känns som att jag har gett tillräckligt mycket what the fuck i den här kalendern alltså. Okej, lucka nummer 21. What? Va? Alltså vad är det här för kalender ärligt talat? Ifrån Glossier, jag visste inte att Space NK hade Glossier heller. Vad har jag missat? Det här är deras Soft Touch Lip Cream. Och Glossier är ju verkligen queen of the soft, ni vet, no makeup makeup look. Om Ilia är det så är Glossier the mom. Och vi har fått en röd såklart. Okej, den här kommer jag 100% att beställa. Eller beställa, behålla. Jag älskar Glossier, jag har testat ganska lite från Glossier senaste tiden. Det måste jag verkligen erkänna, men de här ser ju otroliga ut. Soft Touch Lip Cream. Tänk att det är lite som, den heter för övrigt jetfärgen om jag inte sa det. Superkul! Och jag visste verkligen att Glossier fanns där, så det gör ju hela ännu roligare. Lucka nummer 22. Det är så mycket grejer den här. Oj, är det Augustinusbader? Äntligen! Är det här var det jag skulle sagt när jag säger det. Vi är lite trötta på att få vissa produkter i kalendrarna. Och är det något vi är trötta på att få, så är det Augustinusbader, som är ett jävligt lyxmärke alltså. Där snackar vi lyx. Deras rich cream, den är svinbra, men jag bara, gumman, vi kan inte öppna en kalender till med den här jävla rich creamen. I år har vi fått The Serum med TFC8. Och det här är från 15 ml. Jag gissar att det kan vara fullstorleken från märket, ärligt talat. Otroligt jävla dyrt märke. Superkul, jag ska läsa på mer om det, men jag kan ingenting om det i huvudet. Lucka nummer 23, den här är tung. Jag älskar den här kalendern, okej. Det här är Color Wow, deras alltså Dream Coat Extra Strength. Ni vet ju hur mycket jag älskar Dream Coat. Och Extra Strengthen är liksom ännu vassare. Det här är en
produkt som ska läggas i hår och värme aktiveras. Alltså du kan lägga in i blött hår och blåsa ut den, alltså med värme borste eller hårfön och borste eller så. Eller så kan du lägga in i håret när det är torrt och typ platta igenom det och så. Och det här är en antifriss och antihumidity. Så om ni är såna personer som, du vet, det blir frissigt, det blir så här puffar när det blir blött eller fuktigt ute, this is the way to go. Och extra strengthen is so nice. Så vi har fått den i full storlek. Alltså det är så mycket saker här, du vet, som är verkligen ultimata favoriter hos mig. Alltså vi pratar såna här saker som jag pratar om varje vecka. Alltså det är fler, alltså jag är besatt. Det här är en helt otrolig kalender. Nu ska vi titta på lucka nummer 24 som är våran julafton. I Storbritannien så firar man ju på Christmas Day och inte Eve. Och här har vi fått en parfym. Yes, jag älskar att få parfym, vet jag, är en så jäkla parfymnörd. Och det här är D.S och Durga, deras I don't know what. Och den här kan jag säga att den här kommer jag att behålla. Det finns inget snack om saken. 7,5 mil. Nu har jag ganska mycket parfym på mig innan, för jag spelade, eller jag spelade in någonting. Oj! Okej, det här är, det är inget, det är inget så här sött och fluffigt och varmt. Här har vi barr, skog, någon ört av något slag, men ändå lite så här, någon sötare not, någon blomma, någon vit blomma kanske, jag vet inte. Väldigt trevlig doft, men som sagt, jag är helt sönderkörd på parfymen innan, så den här måste jag ju utforska lite mer. Det är bergamotten såklart som jag tycker är blir lite örtig, sorry. Supertrevlig. Det står så här: story, a fragrance enhancer with transparent radiance that gives any aromatic material a certain, as the French say, I don't know what. Den här ska bli jättespännande att dyka in i. I absolutely love perfume. Kul för julafton. Nu ska vi se vad det gör med sig i 25-man. Med andra ord, the big guy. Och ni vet att jag älskar när kalendrarna avslutar med en bang. Men jag vet inte vilken mer jävla bang de kan avsluta med. Då kissar jag väl ner mig här. Ja, okej då. Fair enough. Det var inte med bang eller bong. Men det är inte heller med ett, ja, why is it there? Jag ska visa, jag ska bara stoppa där bak den här lilla gröna lådan. Ifrån Ultraviolett, som är ett SPF-märke, så har vi fått deras SPF 50+, Queen Screen Luminizing Skin Screen. Och det här är en sån här serumsolskydd som alla verkar älska. Jag har faktiskt, jag har testat mycket från Ultraviolett, men inte den här produkten. Det är en sån här, ni vet, ni ska få se, super liksom, vad ska man säga, mjölkig och tunn solskydd som jag tror att många skulle tycka om. Den här blir också en 100% stay i min bok. Jag tror inte ni behöver höra mig säga det, men hittills i år, och vi har haft några riktigt grymma adventskalender, så tror jag ändå att vi har en kalender som leder. Givetvis så är det svårt att jämföra med en kalender som kostar 999 eller 699 mot en kalender som kostar flera tusen. Men om jag tittar på så här, åh, jag har en oändlig plånbok men jag får bara köpa en enda kalender, då är vi här. Hittills så har ju alltså typ alla kalender varit helt fantastiska. Jag menar, inte för att vara sån, Cult Beauty var otrolig, Makeup Store var otrolig, Nivea var otrolig, men vi har ju helt olika spelrum att prata om. Otrolig kalender, ni har ju redan sett, alltså vi har fått K18, vi har fått Sol de Janeiro, och vi har fått Color Wowen. Den här Ultraviolett, jättekul, Supergoop, Lenage, Medicate, helt sinnessjuk adventskalender om jag ska vara helt ärlig. Och jag är mäkta imponerad. Bra jobbat, Spisen K, och den är faktiskt helt jävla sjukt vacker. Den här kalendern kommer att sälja slut, och den kommer att sälja slut omgående. Så om ni är sugna på den här, då väntar vi inte. Annars så har man ingen rättighet att klaga senare. Bra. Jag vill också säga att det kommer alltid finnas en kalender som är såhär, åh, jag önskar att jag hade den och så vidare. Köp dig en som du tycker om och var nöjd med den. Köp två om du känner att du verkligen behöver två. Och oavsett så köper du den du vill ha när du vill ha den. Förstår du? Kom inte och bråka på mig sen när de är slut, för då blir jag ledsen. Nej, vad skojar jag. Men jag bara vill verkligen varna för att den här kommer att sälja slut fort, alltså. Tack för att ni kikade idag. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Och glöm för tusan inte bort att tävla om ditt eget exemplar nere i kommentarsfältet. Det här är som sagt en av marknadens bästa adventskalender och har varit i flera år. Det kommer den fortsätta vara. Och det ska bli så kul att tävla ut den till er. Tack för att ni kikade idag. Så syns vi igen i min nästa video. Hejdå!